Jag tror vi har hittat en ravin här nu. Jag har faktiskt inte varit framme och tittat hur det ser ut här. Oh! Hej hej allihop och välkomna till min kanal. Mitt namn är Jumbomil och välkommen tillbaka till lite Minecraft. Den här lilla serien som heter Ultra Hardcore. Rättare sagt avsnitt 2. Som sagt, och det enda som har gjort sen det förra avsnittet är att jag har byggt lite järnarmor. Jag har byggt en chestplate och ett par skor faktiskt. Och jag tänkte faktiskt skulle ut på en liten vandring, tänkte jag. För som sagt, det verkar vara dag, verkar det vara. Är du på väg? Du är på väg ner, är du. Men i alla fall, vi försöker ta oss en liten bit i alla fall. Vi måste se vad vi har runt omkring oss, måste vi. Som sagt, helst så skulle jag vilja hitta en grotta och gå ner i. Jag vill helst inte mina mig ner, vill jag inte. Så jag tror, vi gör så att vi tar och går upp på det här berget, tror vi gör. Faktiskt. Och sen jag spelade in första avsnittet nu faktiskt, så har jag hunnit och läsa era kommentarer på den första videon. har jag hunnit och göra. Och som jag sa i första videon, så kommer jag köra ett par avsnitt, kommer jag göra för att folk ska ha lite chans och hinna tänka. Men som sagt, jag själv som sagt tycker om, skulle gärna vilja prova på den här utmaningen och köra ultra hardcore. Skulle jag för sagt ingenting jag provat innan. Och faktiskt ingenting som jag riktigt vet att någon har provat innan. Alltså att köra en ren single player värld. Vi ska se här. Här uppe, där nere har vi en grotta, tror jag. Det ser ut som att vi har en grotta neråt där. Men i alla fall, vi ska titta utåt. Häråt, tänkte jag. Har vi bara öken häråt? Inget tempel eller någonting som vi kan se, så vi kan försöka loota nu när det är... Här är höns förresten. Jag tror vi nu ska nog... Ska vi försöka få med så mycket mat som möjligt, som sagt. Innan vi har någonting riktigt uppsatt, tror jag. Kom hit, hörna! Sådär. Zonen börjar redan vara på väg ner. Jag tror vi gör så då att vi försöker ta oss ner dit det som ser ut att vara en liten grotta faktiskt. Sen tänkte jag så att vi skulle göra mer facklor, men vi hade visst en hel del facklor så nu. För hoppas att det inte är så, det är jättemånga mobs här inne. Wow, det var inte ens en grotta. Är det en grotta? Här har vi någonting i alla fall med som liknar en grotta. Och så att du kommer gå neråt. Det var en creeper också. Kan det skelettet skjuta den där creepen? Så att vi kan få en CD-skiva. Kan du sprängas? Ah! Achievement! Vad har vi det här skelettet nu? Kan vi försöka gräva oss? Jag skulle ju som sagt gärna vilja ha en chans och se i alla fall. Det där skelettet där ser ut som att... Oh, det är mer än ett skelett! Jag tänkte säga att det där skelettet vi hade har börjat och ge sig ner igen. Vi tar och blockar för här också. Tar vi och gör så att inget annat kan ta sig in här. För som sagt, vi kan inte generera liv, kan vi inte. Det är därför som vi vill ta sådana här försiktiga åtgärder. Jag tror vi har det öppet där faktiskt, så att vi kan se lite utåt. Sen så tog inte jag med mig någonting här. Vår crafting bench och våra fönster kvar där borta. Men i alla fall. Vi tar och slänger upp ett par nya. Sådär. Så. Och sen tar vi och slänger in de där kycklingarna också, så att vi får dem kokta. Sådär tror jag vi gör. Vi ska se här. Kan vi inte ta oss... Vi tar med förbi det här skelettet här. Jag tror vi försöker ta och gräva lite här längs med sidan och... Det där var lite väl riskabelt.
Har skelettet bara försvunnit? Har väldigt svårt att tro det. Det brukar jag aldrig göra det, så varför skulle jag göra det nu för? Skelettet? Jag hör inte ens skelettet nu. Det är som är lite... lite oroande faktiskt. Det kan ju inte ha... har det spånat? Det känns inte som att det kan i alla fall. Kan vi... kommer vi göra något väldigt dumt här nu? Han är kvar där uppe. Okej. Frågan är, kan vi ta oss upp? Där ser vi dig. Kan vi? Inte träffa oss! Vill gärna ha din pilbåge. Och du fick skjuta på oss! Det tycker jag inte om. Kan vi? Nej! Jag trodde du skulle dö! Kom igen. Sådär ja. Nu har vi det skelettet ur världen i alla fall. Men jag tyckte att det var... ett till skelett som sagt. Frågan är, jag hade lite funderat på att göra en sköld förut utan det järn som jag hade. Men jag tänkte att vi kommer hitta järn direkt rätt så snart. Utan att vi... det skelettet! Du måste vara här uppe någonstans. Det känns som det. Hittar du en väg hit nu? Där är du. Kom hit då! Nej, inte skjuta! Kom ner hit! Kan vi göra så här förresten? Kan vi blocka av dig? Är du avblockat nu? Jag är lite osäker faktiskt. Nu är du där garanterat. Ah, vi kan fortsätta vår resa. Ända tills vi möter en... creeper eller någonting på andra sidan här. Säg inte att det här inte leder riktigt någonstans. Det leder ingenstans. Attas! vi hade inget järn här heller så jag. Vilket inte är till våra fördel. För sagt, jag hoppas att vi kan i alla fall få en hel järnrustning innan vi börjar leka lite för mycket. Skulle egentligen vilja ha död på det här skelettet vi har här också, tror jag. Kan vi komma åt dig på? Du är där uppe här, du. Vi gör så här då. Sen minar in. Här! Kommer du skjuta oss här nu? Vi har träffat en gång innan, va? Kom igen! Dö! Sådär, jag vill ha pilen, vill jag. Men i alla fall, jag tror vi gör så att... jag kommer nog rensa här nu på kol faktiskt. Och sen så... återkommer jag sen igen. Antingen när det har blivit dag eller så kommer jag börja mina mig neråt och se för vi kan hitta någon grotta. Jag tror vi gör så. Som sagt, jag skulle helst vilja ha en hel stack med kol. Det har jag redan nu, ser jag. Så jag tror att vi gör så som vi gjorde i förra avsnittet. Att vi börjar och kör en trappa neråt. För som sagt, det kommer ta ett tag nu innan det kommer börja bli dag igen. Den där kan vi kasta ur förresten. Du bara tar plats i vårt inventory. Nu ska vi se. Kan vi kolla här? Det regnar ut också. Men lite synd faktiskt att vi missade i förra videon och gå ut igen när det blev dag. Men som sagt, vi kommer mina ner här kommer vi göra. Och jag återkommer som sagt om vi hittar någonting här nere. Jag tror vi har hittat en ravin här nu. Jag har faktiskt inte varit framme och tittat hur det ser ut här. Oh! Nej! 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 Okej, är det nu vi börjar dö liv? Attans! Varför skulle han stå precis på kanten här för?
Så fick jag inte upp block heller direkt. Och det är det här som det här serien kommer gå ut på. Alltså att jag kommer inte generera liv nu som ni ser där. Även att jag har full hunger så... Och du är fast där. Jag såg inte att du stod där. Kan vi på något sätt komma åt dig här? Vart är du? Där, så, nu dog du. Okej, vi är redan nere 1,5 hjärta då. Det här är egentligen väldigt dumt för oss. Fast vi är högst upp i ravinen nästan, så det är ingenting som kan falla ner på oss. Jag tror inte det här är så där jättelångt ner heller den här ravinen, så det kan nog inte spåna något guld eller någonting här. Men vi har järn här. Järn är ju någonting som jag väldigt mycket behov av nu. Inget skelett här någonstans som att vi ser som kan skjuta ner oss heller, hoppas jag. I sådana fall vore det slutet på den här serien. Jag lovar, där borta med creeper förresten. Vill du ha det här järnet? Nu ska vi se. Kan vi ta det här järnet? Och vi har... Jag tror vi har järn i alla fall. Fick järn i alla fall så vi kan göra på byxor också. Vilket vore väldigt behövligt. Kan vi ta oss ner och plocka det här järnet också? Åh! Okej, det här går inte bra. Varför tittade jag inte ner för hur många block det var där? Det är sådana där saker man måste tänka på. Inte hålla på och klanta mig på det här viset. Men i alla fall, vi kommer i alla fall få järn här nu så att... så att det kommer räcka till en hel rustning i alla fall. Och en sköld också förhoppningsvis. Kan vi ta oss upp här nu där vi åkte ner? Är frågan. Sådär, lite snygg trappa. Och sen... Så, nu kan vi ta oss ut. Och det ska ju inte hunnit och spåna någonting här på vägen ut. Vill bara titta bort lite i den här ravinen. Vad är det jag ser här borta? Kan vi... Något block här under, där är det bra. Ser det ut som grottan fortsätter in där? Det gör den. En bit i alla fall. Verkar den göra det. Eller ännu mer järn här också. Som sagt, vad största fienden just nu? Skelett! Kan vi ta bort det här vattnet? Så. Det verkar som att det fortsätter neråt här. Lite i alla fall. Det här är någonting förresten som ni inte har fått se så mycket av i det här singleplay-världen som jag har spelat. När man utforskar väldigt mycket. Och det har vi en Enderman också. Den ska vi inte titta på. Zombies har kommit. Jag tror vi är så att vi blockar. Kan vi inte blocka av här? Visst kan vi blocka av? Jag tycker inte om det här nya. Så. Vi blockar av här gör vi i alla fall så att ingenting kan komma den vägen gör vi. Och sen så tar vi det lilla järnet vi har här. Tar vi. Måste jag även göra en ny järnpickaxe, ja. Och sen tar jag och slänger det här på smältning gör jag. Och sen så gör vi så att jag återkommer sen igen när vi har en hel järnrustning. Men som sagt, vi kommer behöva gå ner väldigt ofta och mina kommer vi göra i och med att vi måste ha guld. Så att vi kan göra guldäpplen så att vi kan börja generera liv. Vi ska bara titta här, ta en liten snabb peek här nu när vi är uppe här. Det ser faktiskt ut som att det börjar bli dag. Tycker jag mig skåda, men det regnar gör det så det spån... Oj! Så det spånar fortfarande mobs där ute. Vilket inte hjälper oss någonting. Kan vi ta och göra en teugn så att vi tar och spelar upp den här smältningsprocessen lite. Så, och sen 1, 2, 3 kommer vi behöva.
Frågan är, har det spånat någonting här ute? Tycker inte om att det är en överhäng här, eller så att vi vet inte riktigt vad det är någonting över oss. Nej, vi riskerar ingenting. gör vi inte. Men i alla fall, vi kommer få en hel järnrustning här i alla fall. Kan vi få en till? Där har vi. Så vi får ett par byxor. Så. Sådär. Och sen ska vi ha 4 stycken, 5 stycken till en hjälm också. Vi har 1 äpple av oss, så att vi kan göra 1 guldäpple om vi nu skulle hitta guld någon gång. Vi bara går ner och tittar här igen. Vad är det för nivå här nere där vi var? Jag tror inte det är sådär. Nej, det är långt ifrån där guld börjar spåna in här. Ja, det är det. Vi måste ner en bra bit till, måste vi. Men vi tar och slänger ihop de här järnrustningen gör vi. Förresten, en annan sak som jag kommer tänka på nu när jag spelade in den här videon, så såg jag det att det har ju varit... Tack. Det har ju varit Minecon nyss, nyligen har det ju varit i helgen som var. Och jag såg det också nu att den här videon släpps, eller kommer visas på min kanal den 28 faktiskt. Och kan tänka på en sak. Jag undrar faktiskt om det inte var idag som de skulle släppa... Titta, höll, kan. Jag undrar faktiskt om det inte var idag som den nya snapshoten skulle komma till Minecraft. Faktiskt lite funderingar på om vi kommer fortsätta med här sen, så tror jag faktiskt att vi kommer försöka köra på snapshotarna faktiskt, tror jag. Så vi får nya färska saker. Tror vi kommer göra. Det fanns ju en hel del roliga saker som de visade upp i den här snapshoten faktiskt och kom. Tycker jag i alla fall. Nya mobs fanns en hel del. Både neutrala och onda och snälla. och var en hel del nya redstone-block också som jag fick en liten idé direkt för, som man kan använda till farmer faktiskt. Och om jag som inte håller på med Minecraft är jättemycket få idéer till nya farmer, då vill jag faktiskt inte... Jag kan tänka mig att då är det rätt många personer som håller på med Minecraft som kan få den idén. Sen har det även kommit... Om inte minst fel så skulle väl det komma någon ny video också som man kan köpa skattkartor utav, som man kan ha lite lättare att hitta till tempel i spelet. Och på tal om tempel så tror jag det har kommit ett nytt tempel också. Ett slags skogstempel. Vilket också kan vara väldigt intressant. Och det var i det här nya skogstemplet som jag såg att det kunde spåna... Kom hit! som jag såg att det kunde spåna nya villager mobs som inte var snälla utav sig. Helt tvärtom. Sen var det väl... Var det någon docka också som var ny som man kunde använda om man var på väg att dö? Så kunde man ta den, så fick man extra liv eller någonting. Det var en hel del nya intressanta saker i alla fall. I snapshotet. Är det här någon... Varför... Nu fick jag mat. Varför fick jag ingen mat först för när jag åt kyckling? Lite fundersam också. Vi är ute när det regnar, men vi har inte sett några mobs som har varit ute i det fria så att säga. Tycker inte riktigt om att springa in i en skog heller. Jag tror faktiskt vi gör så att vi försöker ta lite mer höjd, tror jag, så att vi ser. Är det här en stor skog? Det lär det ju vara. Ja, det ser ut att vara en stor skog här. Det där kommer jag aldrig lära mig. Okej. Okay. Kommer bli mycket sådana här klantigheter. Ända tills jag dör. Jag lovar. Börjar ta få damage också. Det är inte bra. Det är inte bra alls, är det inte. Vi ska se här. Kan vi se någonting när vi kommer över den här lilla kullen här?
vore det jätteintressant. Vi har bara skog har vi. Skog är lika med mops enligt min mening. Och där har vi en till skog har vi. Jag vet inte riktigt hur vi ska ta oss ur det här lättast faktiskt. Kanske att vi ska ge oss tillbaka till just den här ökenbiomen som vi spånade i. Känns nästan som att vi kanske ska det. Vi har hundar här nere. Vi har några skelett. Frågan är om vi inte ska försöka gå ner och försöka tämja en hund tror jag. Eller varg. Så att vi har det med oss. Vill du bli min? Oh, vi fick en hund! Kan vi få en till hund? Kommer vara våra... Nej. En hund har vi i alla fall. Du får äta Rocky. Rocky, kom här. Det är typiskt hundnamn är det. Frågan är... Det känns inte bra de här biomerna vi är. Jag skulle helst vilja komma till en plain eller någonting. Det där är lite lättare och se öppet faktiskt. Så jag tror vi gör så att vi beger oss, vi spårar bakåt gör rättare sagt till den här ökenbiomen. Kommer du Rocky? men jag ser det också att det här avsnittet nu börjar faktiskt gå mot sitt slut gör det. Så vi kommer nog, jag kommer nog göra så som sagt att jag kommer nog gräva ner mig lite fort kommer jag göra. Och försöka hitta guld kommer jag göra så att vi kan göra något guldäpple. Och ska försöka och även spela in ifall det kommer hända någonting. Ifall vi förlora mer liv. Om vi kommer förlora så här mycket liv i varje avsnitt då. Rocky! Där är du Rocky. Bra. om vi kommer förlora så här mycket liv i alla fall i varje avsnitt så kommer det inte bli så många avsnitt helt enkelt. Kommer det inte... Är det här en grotta? Det här är en grotta. Eller? Det kan vara en grotta. Det ser potential till att vara en grotta. Ska vi få lite block här också så vi kan... Blocka. Är du här Rocky? Bra. Men i alla fall, vi gör så att vi rundar av dagens avsnitt av Minecraft Ultra Hardcore. Gör vi. Så kommer jag slå lite läger här med... Jo, ni får nu vän. Men Rocky, jag tror du får sitta där faktiskt. Tror du får göra så att du inte springer iväg på äventyr. Men som sagt, skriv gärna tankar vad ni tycker om serien. Jag vet ju redan vad många skrev efter den första videon, vet jag. Men som sagt, det är aldrig fel att komma med mer idéer, som sagt, är det inte. Och jag säger så som vanligt, gilla, kommentera och prenumerera om ni ser mer utav mig, Jumbomail. Och så vill jag passa på och tacka alla som har tittat på denna lilla video. Och så hoppas jag att vi syns igen i en annan video en annan gång. Hej då!